En gyllene burk gömd någonstans i världen. Bara en man och ett retard kan hitta den gyllene burken. Dr. Vitkål och hans väldigt dumma kompanjon Bob. Bara. Låt äventyret börja. I förra avsnittet av Jakten på den gyllene burken. Hej, mitt namn är Dr. Johan Vitkål. Det här är min idiot till assistent. Bob. Bob! Nu fortsätter allt i jakten på den gyllene burken. Burken! Bob, vad fan gör du? Jag är inte Bob. Jag är agent Bumbi Bob. Nej!